Godmorgon internet! En sak idag nummer 481 är den 14 februari 2024. Och idag är det kanske inte en, en direkt nyhetskrok och kanske inte ens en nyhet ur ett mindsetperspektiv om du har följt mig sedan innan. Eh, för det, det ska handla om techjättarna och deras sätt att ta ansvar för sina användare. Eh, och idag specifikt om Meta och specifikt om barn och unga. För så här, jag läste en uppdatering hos Jan Elvelid, det är en gammal kompis, disclaimer, en gammal kompis som eh, jobbar på Meta, har jobbat på Meta i många år nu eh, med policy och säkerhetsfrågor och så vidare. Eh, och han, skrev, han skriver nyhetsbrev på LinkedIn och jag skulle faktiskt rekommendera alla att följa det. det är... Det är inget informationsöverflöd, utan jag tror att den skriver en gång i månaden eller något, så det kan ni säkert klara av att ta er igenom. Och i det här senaste nyhetsbrevet så handlar det om hur Meta nu har tagit ytterligare steg då för att försöka säkra miljön på sina plattformar, alltså Threads, och Instagram, och Whatsapp och, och Facebook naturligtvis. För ungas trygghet helt enkelt. Och då kan man ju börja med, att precis som Janne slår fast, att internet existerar ju inte i ett vakuum utan saker som händer i den fysiska världen tränger över på internet och så vidare. Och någonting som inte han direkt lyfter upp men som jag tycker är viktigt i alla de här sammanhangen, det är att försöka förstå hur oerhört stort Meta är. Det är ju en, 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 Hälften av jordens befolkning är där inne i stort sett varje dag så att det är enorma mängder meddelanden och bilder och så vidare som far runt på deras plattform. Och Det ursäktar ingenting kanske, men, men man behöver samtidigt ha det i huvudet för det är en skala vi pratar om här som gör det nästan omöjligt att det aldrig någonsin ska rinna igenom en en, en horror story, att, att det aldrig någonsin ska vara någonting som går fel, bara så att vi har det i huvudet. Det Meta nu har gjort, då, det är att man över tid här har utvecklat över 30 verktyg som finns på plats för att stödja unga och deras föräldrar och det jag tycker är viktigt här det är att var och en av oss har koll på de här verktygen så att vi kan använda de verktygen i verktygslådan för att ta vår del av ansvaret för att hjälpa de unga. Men jag tycker också det är viktigt att betrakta det här ur perspektivet att unga är också människor. Man kan inte avgränsa deras värld hur mycket som helst. De måste få lov att prata om utmaningar med självskadebeteende och kroppshets och och suicid och så vidare. Alltså det är ju en del av den konversationen som måste få lov att, att föras. Och här ser man hur Meta försöker så gott de kan, och jag är inte avundsjuk på dem, men så gott de kan försöker liksom anpassa det här med att du, du ska kunna posta om dina utmaningar och, och de lösningar du ser och det stöd du känner att du behöver. Utan att det i sin tur sen ska liksom amplifieras och förstärkas och landa i händer på någon där det kanske inte blir stöd utan där det kanske istället hjälper till att knuffa över tröskeln. Och jag hoppas att du förstår hur, vad det här innebär liksom. Och, eh, alltså jag är ju fortfarande där också, jag kan bli mycket mer frustrerad över Aftonbladet och Expressen som ändå har sina små jäkla plattformar under mycket mer kontroll. Att de släpper igenom artikel efter artikel om bästa dieten för att få bikinikroppen och hur de liksom... Jag vet inte, jag tycker det saknas ett ansvarstagande där som jag ändå tycker att jag ser att mäta av de stora techföretagen behöver ta. Och kom ihåg nu här att jag ursäktar dem ingenting utan jag, jag bara försöker balansera den här konversationen och vad jag hela tiden vill cirkla tillbaka till det är att var och en av oss måste hitta vår circle of influence här, alltså där vi kan kliva in och försöka bidra. Och då tror jag inte det är att, att kontinuerligt kasta ogrundad skit på meta och techbolagen, utan att istället försöka se liksom holistiskt på, på barn och ungas behov, försöka se holistiskt på den rollen som internet spelar i den större samhällsfrågan, men också att använda de verktygen som finns där för att försöka bli en del av den goda kraften. Jag ville bara få det, få det sagt, jag har sagt det förr, jag kommer att säga det igen. Eh, sans och balans och eget ansvar i detta, hjälp våra unga. Eh, det här var en sak idag, nummer 481 och jag hoppas att vi ses imorgon igen. Hej på dig!